Men Simon och jag gick här på Upplandsleden och då fick Simon till sig att någon utav han eller mig kommer att möta en man som är på väg att ta sitt liv. Och det är väldigt viktigt att vi pratar med den här mannen om Jesus. Men jag vet inte om det är du eller jag, Örjan, som kommer att få möta den här mannen. Men jag tänkte att det här läggs i mitt hjärta och jag tar emot det. Dagen efter så satt jag i taxin och så fick jag en sån här långkörning. Att jag skulle skjutsa en man en lång bit. Och jag kände den heliga ande över körningen. Så jag kände bara att det här är en speciell körning. Och jag skulle hämta den här mannen i Bomhus i Gävle. Och jag skulle skjutsa honom till en self-help-klinik i Söderhamn. Så jag åkte ut mot Bomhus och där stod två män. Den ena killen kände jag igen. Det var en troende broder. Och så den här mannen jag skulle få skjutsa. Jag klev ur taxin och sa hej till dem. Och jag hör den här troende brodern säga till mannen jag ska skjutsa att Bjarne, jag ber för dig. Och Bjarne han svarade ja. Släckte sin cigarett, kastade in ryggsäcken i baksätet och hoppade in och satte sig i baksätet med en öl. Jag satte mig i taxin och började åka. Och då började Jesus tala till mig och säga, Örjan, berätta om din barndom för Bjarne. Och jag tänkte, varför då? Jo, gör det, sa han. Och jag tänkte okej, så jag sa till Bjarne i taxin att ja, Bjarne i den här stadsen eller Bomhus där växte jag upp när jag var liten. Jaha, svarade han. Ja, det var ju mycket bus och det var ju mycket fotboll, men det fanns också en jobbig tid i min barndom. Och så berättade jag det för Bjarne. Och det som hände med Bjarne i baksätet när jag berättade är att han bryter ihop i gråt. Och så säger han, det är som att du pratar om min barndom, sa han. Och jag tänkte, okej, Jesus, du vet vilka knappar du ska trycka på. Och där började jag sitta och vittna för Bjarne om hur Jesus hade mött mig. När vi kommer halvvägs mellan Gävle och Söderhamn så finns det en plats som heter Tönnebro. Tönnebro värdshus. Och då ber Bjarne mig att svänga av för han vill tända en cigarett och röka. Och jag sa, ja, det kan vi göra, men vi har en tid att passa. Jo, men det vet jag om, sa han. Stanna bilen, vi klev ut tillsammans och Bjarne tände sig en cigarett. Och han står och tittar på mig och så säger han, jag vet inte varför jag ska berätta det här för dig, sa han. Och jag sa, vadå, vad är det du ska berätta? Jo, det är så, sa han, jag har köpt en pistol och jag är på väg att skjuta två människor och mig själv. Och då så utbrast jag bara, men Bjarne, där är ju du, sa jag. Och han svarade, vadå är det jag? Jo, jag har en kompis, vi bägge har en tro på Jesus. Och igår så var vi ute och gick. Och då fick han ifrån Gud att någon utav han eller mig kommer att träffa en man som är på väg att ta sitt liv. Och det är du, Bjarne, sa jag. Det är du. Och Bjarne grät igen och sa, har Gud sett vad jag ska göra? Jag sa, Gud vet allt, Bjarne. Men nu måste du släcka cigaretten för vi måste passa den här tiden. Och vi fortsatte färden. Och jag bara satt och vittnade om hur älskad Bjarne är utav Jesus. Och hur Jesus vill möta honom. Och Bjarne satt och grät under färden. När vi kommer cirka 50 meter från den här self-help-kliniken så svänger jag av med taxibilen, knäpper av den och vänder mig om till Bjarne som sitter i baksätet och så säger jag till Bjarne, Bjarne, om du vill så kan du ta emot Jesus här och nu. Vi kan be en överlåtelsebön tillsammans där du öppnar ditt hjärta och bjuder in Jesus. Och Bjarne han grät och så sa han, ja men jag sitter ju här med en öl, sa han. Och då började jag skratta. Jag sa, ja men Bjarne, det är inte ölen Jesus vill ha. Det är dig han vill ha. Och det var de här stegen som jag fick börja ta i att gå genom andra nådegåvorna. Genom den heliga andes hjälp. Och det här har ju bara ökat mer och mer och mer. Så vart än vi kan gå i vardagen idag så kan vi få budskap till människor där vi går fram in på restauranger. Man kan sitta där och äta sin mat. Och rätt som det är så kommer det budskap till människa ifrån Herren. Det som hände det var ju att det självmordet och de morderna som fienden hade tänkt ut att skulle ske stoppades i Bjarnes liv. Och Bjarne blev frälst och tog emot Jesus i sitt liv.